Filip och flyget Kapitel 1 Jag heter Filip och jag gillar att flyga. Flygplan är det bästa jag vet, näst efter torta och dataspel förstås. Just nu är mamma, pappa och jag på flygplatsen. Vi ska flyga till Korfu på semester. Jag tycker om känslan då flygplanet lyfter. Det pirrar i hela kroppen. Att starta är nästan lika spännande som att landa, men inte riktigt. Då flygplanet landar känns det mest konstigt i magen. Jag njuter också av luftgropar. Det skapas av strömmar i luften. Då flygplanet hamnar på ett ställe där strömmen möts, hoppar och skakar det. Det är väldigt spännande, tycker jag. Mamma mår illa då flygplanet skakar. Hon tycker inte om att flyga. Jag tror att hon är lite rädd. Idag är det enorm trängsel på flygplatsen. Alla vill åka på semester. Därför finns det många köer. Folk springer omkring och söker rätt kö. En ung flicka i uniform hjälper dem. Hon svarar på frågor, pekar och visar vart alla ska gå. Mamma, pappa och jag står i en lång kö. Den ser ut som en orm. Först ringlar sig kön åt ett håll och sen vänder den tillbaka. Efter det ringlar den sig åt andra hållet igen. Vi köar till en disk. Det står check-in ovanför disken. Kön går väldigt långsamt framåt. Vi har redan köat i en timme. Hinner vi med flyget undrar mamma oroligt. Hon ser på klockan. Det väntar nog på oss, svarar pappa. Tänk om det inte väntar, undrar jag. Det kanske lämnar oss här. Ingen risk, säger pappa. Jag är hungrig, säger jag. Vrålhungrig. Mamma suckar. Pappa rycker på axlarna. Kapitel 2. Vi vet att du är hungrig, säger pappa. Kan du vänta tio minuter till, frågar mamma. Jag är hungrig nu, envisas jag. Pappa rynkar pannan. Filip, gå och sätt dig på en bänk, säger han. Det finns inga lediga platser, protesterar jag. Då får du stå kvar i kön, svarar pappa. Han tittar på klockan. En timme kvar tills flyget startar, säger han. Mamma ser på den långa kön och suckar trött. Jag öppnar munnen för att säga något, men pappa avbryter mig. Filip, tänk på något annat, säger han. Tänk inte på att du är hungrig. Då försvinner känslan av hunger. Jag försöker tänka på något annat. Jag plockar fram min mobil och ser på skärmen. Igår laddade jag ner en ny bild på mobilen. Skärmens bild föreställer ett flygplan. Jag blir glad då jag ser på bilden. Hoppsan, säger mamma plötsligt. Det ropar ut vårt flyg. Hör ni? Titta, det vinkar vid disken. Äntligen, pustar pappa. Han lyfter upp kappsäckarna och går förbi kön. Mamma följer efter honom men jag står kvar. Jag fortsätter att se på flygplanet. Planet är väldigt snyggt. Kom då Filip, ropar mamma. Jag lägger mobilen i fickan och går fram till disken. Kapitel 3 Efter att vi checkat in går vi till kontrollen för säkerhet. Här är ännu större trängsel. Vid säkerhetskontrollen finns tre maskiner. Vår långa kö delar sig längre fram i tre kortare köer. Varje kö går till en maskin. En flicka med handskar av plast på händerna vinkar till mig. Hon står vid maskinen i mitten. Jag går fram till henne. En annan flicka sitter framför maskinen och stirrar på en skärm. Har du bälte, mobil eller föremål av metall? frågar flickan med plasthandskarna. Hon räcker fram en låda till mig. Jag tar mobilen ur fickan och lägger den i lådan. Flickan ställer lådan på det rörliga bandet. Bandet rullar och lådan med mobilen åker in i maskinen. Flickan viftar med handen. Gå genom porten där, säger hon. Jag går genom porten. Den piper högt. En ung man i uniform kommer fram till mig. Har du metallföremål i fickorna, frågar han. Jag känner efter i fickorna. Oj då, jag glömde att jag har ett par slantar i ena fickan. Jag visar den för honom och han lägger dem i en låda. Jag kliver på nytt genom porten. Nu är den tyst. Tack så mycket, säger mannen. Du kan ta dina saker. Jag tar mobilen och slantarna ur lådorna och lägger dem i fickan. Sen kikar jag på skärmen vid maskinen. Den ser lustig ut. Väskorna som åker genom maskinen ser blå och röda ut på skärmen. Kan du vänta utanför, säger den unge mannen till mig. Låt andra resenärer passera. Oj, förlåt, säger jag. Jag ser mig omkring. Var är mamma och pappa?